Hello, hello. Han sa kärleken, gjorde bara själv då, hur står det till? En sån här härlig måndag. Monday. Eller Monday. Samma menyn är lagd. God morgon Kim, god morgon gubben. Allt bra med Jajamän Robban. Är du sugen på gubbe eller? Bara bra Kim, tack för frågan. Bara bra gubben. Hello. Du. Stop running. Why are you running? Mother B, stop running. Yeah, boy. Get to the safe zone.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. Sort them out or capture the objective. Hello, hello. Jag har inte beställt med någon dock, så om du vill haka på och gippa så har vi. Ja, absolut, absolut. Bara hoppa in på disken. Jag ska bara värma upp den här matchen. Så gör jag matchen.
Hello, hello. Nee, wat hoor jij? I'm so bad. Movement. Fast and fast. He's on the roof. Guy landed behind me. Movement! I'm hit! Shoot. You need medical. Don't worry, you'll make it! Enemy sentry gun active! Dead. Target is up. Let's get it done. We Anton, get him, boy. Like, and take him off me. Yeah, believe you. Utropstecken ID i chatten och utropstecken Discord. Då får du gärna vara med. Men kommer det support så måste jag ta det. Jag blev jagad av en hel jävla lobby, asså. Alltså. Det var ingen enkel grej. Fan vad roligt jag hade gått på torr. Vad skit. Jag hade mer än roligt. Fan. My UAV also man. Great. Wow, that thing looks nice though. Can you? Enemy team is tracking your position. Hello, no. Friendly UAV overhead. Yeah. Moving. Kappe, skriv utropstecken Discord. Men varför jag? Varför jag? Yo! There's still people here on. Enemy
No, I'm here freaking GG. GG, dalje, no ma graba na GG. Ore da tako trego. A motor to take. Alo. Alo. Bene. Kill lì. Enemy UAV over. Quella è. Dai, rimango, se no, dai che tu vedi. What the fuck? Guys, thank you very much for Dango for the good team work. Yes. Fuck the man. Dude. Questo team nostro. Anyone use it? Enemies in the area. Okay. Non slack è alto. Ottimo, qui. Friendly UAV overhead. Bounty contract identified. Air team coming. Moving here. Bounty target is up. Let's get it done. Bara bra, tack så fråga Håkan, bara bra gubben. Jag är checking ghost. No problem, these guys have come to us either way, so don't need to push them. Yeah. Let's wait them. Heading out. One is break, one is break. Prime one is down. What the? But you missed our spot, yo. I put in the draw, right? What's the game? It's okay. Hi. Okay. And fucile per te. Che la captain? Legend. Razor. Habibi. Jävla legend. Hallå, jag är på igår. Fick du inte min friend request? Vad heter ringen? El Truco. El Truco. Nej, jag fick aldrig den lobby. Jag fick inte den. Okej, men vänta, jag kan nog lägga till. El Truco med stort El Truco. Alltid, alla är stora bokstäver. Okej. Okay. Och sen hashtag 22-39-150. Ha! Let's go. Let's go! Oh! Boom, boom, boom! Tjena Matte, läget gubben? Tack, läk Andreas, du är också bostadsbostad. Bara bra, bara bra Matte. Vi ska gibba här med en annan svensk streamer. Jag var fan förvånad. Jag satt och lurkade, jag brukar alltid lurka. Jag ligger säkert och kollar på andra streamers och inne supporta. Dela och likea och follow och så. Min kille hade redan typ 700 followers så jag har inte sett han. Hur länge har du hållit på, Truco? Alltså, inte så länge. Jag har, alltså den sidan. Mm. Det var en annan sida innan, jag gjorde lite musik innan, så det var där de followersen kommer ifrån. Okej. Okay. Ja, det är det. Ja, precis bro. Så när jag har spelat mycket på senaste så tänkte jag att varför inte göra om det till en gaming-sida?
Så det är därför. Alright, ska någon annan vara med då? Eller är det bara vi? Kasper skulle vara med. Kasper, okej, okay, men bjud in honom. Kom in Kasper, let's go! Capelito! Capelito! Hur gammal är du Kasper, by the way? Det går inte att joina dig, Rejar. Det står bara error. Nej, här får du ett error. Så. Jag är inte så jättebra så att ni vet. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Då får vi ju härliga lugnt. Bra heller. Let's go. Jag kommer vara sämst. Ni gör högst. Ni är skithöga levlar och är party leaders. Det kommer bara vara tryhard. Det är inget. Level har ingenting med detta att göra. Sämsta spelaren kan ha level 1000 redan. Bästa spelaren kan ha typ level 70. Det spelar ingen roll. Ja. By the way, vi bryr oss inte om det är duktig eller inte. Vi bryr oss inte. Nej, vi ska bara ha lite kul. Precis. Det är det. Jag har aldrig vunnit, alltså jag har vunnit Rebirth innan, men jag har aldrig vunnit en sån här match innan. All right. Fan, vad är till en vinst? Let's alltså. Get him the dub. Fan, det där blev ju ett mission direkt. Fan vad coolt. Ni hade gjort min dag i så fall kan jag säga. Nej, jag vill att vi ska göra din vecka, inte din dag. Jag har inte vunnit en enda match på ett halvår. Mm. Du! Oj då. Länge. Oj då. Jag kom tvåa igår med några människor, men ena killen var sämst, så han dog. Det är ingen som är dålig, man kan bara förbättra. Level 792. Jobbar du med det? Ja, jävla. Alltså jag jobbar med streaming. Min stream är mitt jobb. Så jag spelar ju detta. Kom igen, det vet jag. Kom igen, Leslie! Idag gör jag ledig. Matte, så dålig är du. Vad fan? Sluta. Tänk dig för kick. Ibland tar jag mitt kolla mot slutet. Men nej. Enemy soldier incoming. Jag har jag är sent på mina raid. Jag vet. Hello, hello. Please go up. När det börjar. Okej. Jalla, let's go. Jag kommer. Jävla nice. Let's go. Fan ändra. Alright, vem väljer? Jag. Ja. Du. Kasper får välja. Ska jag välja? Ja. Eftersom jag inte har vänt upp idag så landar vi lite i kastet. Ja, kör. Marka något, vi kör. Okej. Du kan välja där, vi kör. Jag hoppar typ säsong 1-2. Let's go! Vad kör du på vapen, Kasper? I mitt lag då? Mm-hmm. Jag har inte fattat kostat med andra vapen, men jag kör en egen jord XM4. Okej, okay, bra vapen. Och sen har jag också... Ja, jag har inte så jättebra vapen. Ah, jag låter inte sönder mig nu. Du kommer sätta in på skitsen och lurka, Kappet. Jag vet inte om jag spelar med folk som spelar med mig. Vissa är lite taskiga och när man spelar med dem blir de sura på när de tycker att de är snälla.
Då har du kommit rätt. Då har kommit helt rätt, ja. Jag behöver armor här. Jag har skötkände mig efter. Asså, jävla skit. Åh, oh, vad drygt. Fönt på pappan. Nej, inte för sjukt mycket. Åh, nu fick jag göra något. Vi får öppen på botten. Ja, fuck this. De ska vara här inne i detta hus. Det har varit någon här. Okay. Jag går runt i den här. Ska jag poppa ljud i? Vi kör direkt eller? Ja, lätt. Där har du. Där har du. Poppa. Går du ut och till? Det Hostile maneuvering. Nice. Akta dem här bakom oss nu. Ja, det stora huset här. Jag går upp på tåget. Jag drar Debbie på oss. Vi har klippat. Ska vi? Ja, lätt. Okej, de finns för mig. En är downat. Nej. Akta vänster ute, en till där ute. Titta. Jag vaktar bara ute till sniper. Gör det. Han är resad. Jag märkte att jag som sniper. Åh, oh, shit. Jag blev stackad. Peck. Jag har gått till toalett. Åh, oh, akta, kommer. Bakom dig. På dig. Bra. En kvar. En om jag tar resa där uppe. Kasper, tryck på här. Jag har ingen aning, för jag blev snipad. Men det var inte från huset, men det var framifrån. Ja, han står här nere någonstans. Jag flashar. Fuck. Han är ett hoppe, Kasper. Nice, let's go. Snygg, grabbar. Bra jobbat, Kasper. Tinget. Jäklar vad jag failar med mig. Jag hade inte blivit skadad om inte. Men lastbil. Jag går för röst snabbt. Det är lite par tar till folk. Dåligt med pengar, vi fick det här i början. Ja, fuck. Oh, let's go. Han är ju här, va? Vet lite vapen här inne om du vill... Jag har bogga och en extra kina, let's go. Okej, nice. Det här blir roligt. Johan tog glasen, Bra, bra. Jag bara kör över han, så löser vi det. Mitt höger. Var det vår bounty? Han är här. Där är det. Stable. Down. Nice. Bounty är kvar där nere. Han är under. Under oss. Hello. All right, nice. Går man upp här igen? Tror inte det går. Ja, det gör man ju. Crossbone är helt sjuk. Ja, den är bäst alltså. Ska vi köpa här? Ja, lätt. Den här är kvar, ja. Spärren är fin, ja. Vad ska vi köpa då? Loaden.
på väldigt snabbt. Släng. Kan plåta fem med istället, Kasper. Plåta, fake. Köp en omgång till. Hey, military, let's go. Moving here. Hey, vänta, vi stannar här och tar dem när de flaggar in cirkeln. Nej, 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 vad är det som är? Du har hejda. Oh, han var i fight, han var i fight. Ja, kom igen då. Här, jag går upp i bullen då. Han har köpt ut, han har köpt ut. Han är ner på Lodi, pull, han går ner på Lodi. Kolla Lodi, kolla Lodi, kolla Lodi. Kom, vi ska ner där. Hej, vilken tur han har. Oj, dude. Wow! Hörs inte mina polare? Och jag? Det gör vi. Då skriver en matte. Hörs vi? Kasper, han går vänster. Han är vänster i sin bas. Han kastar spannar, klar. Honom längre. Han är höger nu. Jo. Han är motsatt sida, motsatt sida. Kommer fram. Fram nu. Kom igen, ett skott ut. Du har han, du har han. Bra, snyggt Kasper. Fing är du. Håll i luften Kasper, håll i luften. Dyk på den. Det var mitt fälje, för som vi pratade. Det är lovligt. Tack för att du tinger ut. Timon, kärle gubben. Boss, boss, alle boss, boss, boss. Oh-oh. Det är jättemycket folk på dig, Kasper. Jag försökte ta dig bort mot ett truppo där. Oh, du sa. Backa, backa. Nej, men de är två, de är två. Oh, fick du load i truppen, nice. Ja, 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 han fan. Perfekt ju. Den är recon här. Vi går upp skill. Lol. Hello, hello. Fuck. Bye, bye. Hehe. Den duschar mig. GG. Snyggt. Han är inne, inne, inne. Jag hör honom. What the hell? Det är man då. Wow. Beamaskin. Vad fan körde han med? Vad hade han för vapen på det? Bully? Han bullfrog, bully. Du, he bullied me. Ja, verkligen, verkligen. Den är ju stöd. Den är kaos. Jag bedöver lite äntligen för man kollar. Det är läckert. Det körde man igår. Ah, känns det nice eller? Den smälter alltså. Det är sjukt. Helt sjukt. Ah, jag körde den mycket innan alltså. Den kändes...
Vad säger du om bullfrågan? Jag vet inte, jag har inte kört bullfrågan sen nerfen. Har du testat den eller? De är bara nerfat av det. Inget annat? Nej, den är lika hög. Folk klagar. Oh no! Det är ganska fan värt att köra den kanske. Ja, den är värd att köra i alla fall. Det där har vi gjort en gång. Det har jag gjort. Ja, jag har gjort den många gånger. 18.30, okej, Matte. Låter bra. Fan vad nice att slippa skolan. Jaså, varför är du hemma? Min polare tände eld på 2 klassrum. Wow. I förra fredagen. Okej. Okay. Varför gjorde han det? What the fuck? Vi gjort det här när vi var små. Jag hade aldrig vågat. Ja. Dagens kids, ni är rowdy alltså. Vad ställer de honom då, Kasper? Haffar de? Oh. Han åkte till SUS idag. Han åkte till SUS idag, vad är det jag hör? Ja, jag hade gjort det när jag var liten. Min pappa hade tagit fram sladdarkavlar. Ja, oh my god, jag hade flytt till Iran. Jag hade aldrig kommit tillbaka. Men det värsta är ju att han är inte helt svensk heller. Ah, okej. Han kommer från Pakistan också. Och hans farsa tillåter han inte ens att ha mobil. Så jag tror han är jättemycket toffla. Det är ju en annan kultur. Så är det. Ja. Det, är helt, det går inte att jämföra. Det där är ju ett rop på hjälp, rop på uppmärksamhet. Tack för like, Mattias King. Ja, men verkligen, verkligen. Men han gjorde det också på kemisalen för att det skulle ta med mycket mer. Vår klassrum, han gick loss. Jag ska bara hämta lite vatten. Yes, sir. Hur gick det i turneringen igår då? Va? Jo, bara bra, bara bra. Det är en rolig turnering alltså för följare, supporters, streamers. När man streamer så är det jättebra sätt att exponera sig själv till den svenska publiken. Ja. Det är ball att köra med alla också. Ja. Som random teams, i alla fall. Det är bara mina polare som är, jag vet inte. Ja, men det är vissa program som vissa inte, det är alla oss. Ja, precis. Ja. Det är bra att du vet att de inte tycker om sig, för du drar in dem i något som de inte vill ha. Ja, nej. Det är bara bra. Vi kör ju det varje söndag fram till augusti. Det är nice. Vilken tid? Samma tid eller? 19.30 samlas vi 20.00. Och så 20.00 börjar. Kickar ni igång, skriva in sig och sånt. Nice, nice. City Crazer. Mattis Gaming säger att du ska skärpa dig, bra. Okej, Matti, okej, Matti. Let's go, boys. Hey, goa! Vad tog mitt bia? Vad händer, Stim? Katten har fått klättra på spel. Ja, folk bakom oss. Jag sätter sig i knä, jag ska göra. Nej, jag känner det på taket. Jag spolar på mig. Gå in. Jag tänker. Gå in. Han står här uppe och snipar ner också. Fan. Uppe höger om mig. Movement! Kasper, ja, där uppe. Okay. Kan du ta dig bakom bussen? Han hoppar. Ja. Handbrake. Jag är bakom bussen. Bra. Sorry, jag hade enkel label. Bakom, mot polisstation.
Vi tar oss in eller? Ja, jag tänkte vi... Eller vill du vi kan pusha? Jag har ingen ordning. Jag kan inte pusha. Nej, vi måste ha lite skjuta. Nej, jag vill kände skjuten. Jag kände skjuten. Vill du gå på polisen? Jag hade minst ett HP kvar. Nice. Och du kommer andra Kasper också, snälla någon. Kom Kasper, kom. Håll dig nära, kom. Jag måste upp här, tack för att jag har hoppat till dig. Fan, vi har skav, fan. Ja, ja, ja. De är ute på andra sidan, de är ute på andra sidan. De är ute. Eller är det Dico? Nej, det är Dico, det är Dico. Det är Dico. Landa in den där. Enemy marked. Där nu är vi här igen. Var är du Kasper här? Nu har jag bakom dig. Armor here. Där kommer vi dra fint i. Åh, kommer. Jag är där med dig. Fan, man kommer inte upp på den. Man måste ha ett fordon, kom upp där. Det går inte, vi kan ta den. Ah, det är så, men... Du måste ha en lastbil, kom upp där. Tror du vi kommer upp med bilen? Nja, osäker. Inte ens det. Vi provar. Om jag får på andra. Ja, den bilen kan jag. Går ju inte. Nej, det kan inte. Okej, Activision. Det är ett jävla du. Vi har fått klättra upp här borta. Hoppa ner. Ja, det går inte. Du menar där? Ja. Det når inte heller hit. Är det så? Ja, det är bara loota. Let's go. Right. Det verkar inte vara som har lootat här. Så. Ja, vi har klättrat. I'm driving. Bye, där. Let's go. Station identified. Ja. Ja. Gick det? Ja, det gick. Vad hoppar du där ifrån? Ja, här uppe, här. Ja. Kolla, kring. We're in the safe zone. Nej, men GG. Jag köper Lodi. Köper du GV i roll? Ja. Lådan tar jag verkligen nu, kan jag säga. Aha, skratta åt mig, Matte. Jag kommer skratta åt dig. Jag har en bank här. Skratta av. Boys, ingen här. Det är en kung där borta. Va? Var är den? Ah, den där inne. Ja. Nice. Hela Mexiko, va? Jajamän. Let's go. Enemy UAV over here. Har du några ambo? Jag har ingen aning. Jag har väldigt låg kvar. Ja, jag har här. 210. Jag kan splitta. Ska vi gå och ha dem eller ska vi killa lite? Åh, sniper. Akta höger. Höger, jag är väck. Skoja med mig, du. Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Poj. Det är två lag där. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier.
Archer. Now go sort this fuck out. Den jäveln alltså. Är du med mig idag? Så många som wallhackar upp dig. Det är helt sjukt. Det är riktigt äckligt. Ja, faktiskt. Oh my god! Märkte, tack för 100 miljoner för. Ja, jag kan. Jag kan. Tillbaka till också. Jag skulle ju kört med en tysk streamer idag, men... Han skrev inte eller hörde av sig. Jag dyker ner på lådor så jag skiter detta. Skiter det, gå ner på blod. Det är nu, det blev fina lobbys nu. Vi tar till och börjar. Brukar du streama på den tiden? Ja, ibland alltså. Jag gillar dock nattalobbysen. Tycker de är softa. Nu på dagen, det är en helt annan värld. Åh, vapen. Ta bara en monster. Ja, ta en krona, ja. Ja, lika bra. Köp den. Bara köp den. Överlever du på det utlöst. Vad sitter du på plattformen? Playstation. Your teammate has been marked as a high value target. Keep up protecting. Ska jag köpa ut någon av er? Gå bak, gå tillbaka. Han går vänster, vänster där, så har han låda. Bakom det där. Sen går vänster, vänster, går tillbaka, tillbaka, tillbaka. Rakt fram. Och så går ner. Ja, det var lite pengar här nere till höger. Ah, ja, fuck it. Där, ja. Och ner andra våningen här till vänster. Uppe. Och så går vänster här, direkt knäna tillbaka, ah. In där, här, där, längst bort, där, och kanske. Jag tycker han borde hålla det, det är en minut kvar bara. Doktor Ha har vi ett hot där. Är det en minut kvar att spela där, så var vi.
Håll dig vid liv. Bara gå upp till bystation och håll dig vid liv. Nej, du kommer nog inte kunna göra det. Jag ska satsa på den lastbilen om du kan. Vehicle mark. För gas på. Det är väl typiskt nu, typ om det är 15 sekunder på att komma på ett mark. Ja. Det blir drygt. Du borde ta... Jo, det... Kanske borde gå in i byggnaden här till höger och bara ta det lugnt i 20 sekunder. Gå rakt fram. Ja, för det är folk vänster. Bara kör. Bara in i byggnaden här. Vänta 10 sek. Finns det en skäver eller något? Ja. Ingen nice cirkel. Har du kommit tillbaka? Oh, King Erkasper, nice, Kasper, bra jobbat. Okej, vi väntar in cirkel. Ja, vi är tillbaka. Kommer tillbaka där. Vi har pengar till Lodi. Nu den lastbilen, Kasper. Kanske, vi ska träffas där. Det är kanske inte osmart, men det är jätterisk att dra till. Du droppar någon annan ner på... Ner på mig. Vi kan inte. Ta alla spela snabbt om du kan och bara dra därifrån. Nej. Vi har råd att klappa in, men vi behöver... Jag är bara uppe och orkar inte sitta. Ja, det är det. Jag köper åt det. Kom här. Sorry. Nej. Kom här. Vi går ner och raidar. Ja. Jag sitter där. Kan droppa rakt ner på er eller? Gör det. Eller break. Jag baitat, men nej. Från andra. En till vänster, han pushar upp nu. Det är precis. Dra hög, va? Ja, en sprang höger. Runt. Där är han. Moving. Han var där. Movement. Han har fått fint på mig. Kommer höger. Shit. Vart med. Kör. Jag körde under båda. Den var svår. Du borde ha en knapp. Ta bort den gula grejen. För nu är det ju... Ja, jag vet vad det var. Då har du fan rätt. Jag ska göra det till streamdecket. Fan vad nice, blev det den som vi pratade om då? Den laptopen. Ska vi köra någon rebirth efter det här? Eller vill ni inte göra det? Yeah. Jag är inget fan av rebirth. Jag är inte jag heller faktiskt. Okej. Okay. Jag bara komma in i ett litet flow här. Det kommer gå bra snart. Ja, måste bara vakna. Fan vad nice, Malwa. Vad blev det för grafikkort till er då? Ryzen 9, det är ju fina grejer. Bästa processorn hittills till att multitaska på. Vad händer? Nej, jag stänger av min stora skärm som jag sitter på laptop. Har ni något husdjur? Ja, det borde.
Om du har en vovve, vad har du för vovve då? En Yorkshire. Hej! Jag drömde alltid om att när jag var liten med mina päron så big no. Vad heter din hund då? Hej. Mina katter heter Kebab och Pop. Tjena Andreas, läget kommer bara bra själv också en fin flagg. Kebab och Pommes, det var bra. Du, träffa han. Hallå, by the way, jag spelar med El Turco, det var han jag pratade om igår. Wow. Okay. No one takes out one of mine. Get out, man. Ja, men så är det, så är det. Andreas, det är prestige. När du går upp i prestige, du måste gå upp till level 2 då, så blir det prestige. Okej? Okay? När du är det, då får du tillgång till prestige-shoppen i Cold War. Där kan du köpa calling cards, emblem, även nya vapen nu. Blueprint, som bara finns där. Och för var 50:e level efter 200 får du en prestige-nyckel. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Nej, vi hoppar vänster. Är ni med? Truck och det är boss istället. Vi är med oss halva mappen. De tog en skabba. Clear to engage all targets. Located a supply box. Secure that position. Där kommer folk borta vid dig. Jävlar vad, jävlar vad mycket cash då. Kan jag vi gå och köpa direkt? Ja, ja det var fan. Jag fick fan på en låda. Det är jag. Let's go. My homie Rich. Oh yeah. I get the dumb boys. Let's go. Oh, fan vad nice. Poppar du i så du bara går ut och ja, ja, lätt. Där har du 8 plottar och plottar dit också. Perfekt. Right, ska vi bara gå fram lite så poppar jag snart. Ja, kör. Sure. Friendly UAV overhead. De är ju... Jag vet inte varför, men jag älskar alltid att ha hårt skit på dig. Det är bra, det är bra. Man måste en vanlig sak också. Bil höger om mig också. Alla de här på mig. Han ska plocka upp sina polare. Han gjorde det. Nu, du har vin på dem. Du har vin på dem. Han är sönderbimade de här. Han har någon av sniper skott. Ja. Jag har också sniper. Jag har bara 2 bulor. Tack. De är på väg upp till Bayern, va?
Ja, det är de. De är på väg. Ja, de kör blå, du. De tar loadout. Kan vi pusha, eller? Jag har ju loadout, det kan se ut. Nej, jag bangar inte köra. Nej, vad är problemet? Jag rottar vänster på dem. Jag har en ledig på mig. En cracked. Var är de i huset? Ja, precis. Ingen av dem. En taggad. Jag har ammo kvar. Ska vi hoppa, eller? Har den i bilen? Crackade i bilen. På dem. Vi är på väg. Nice. Wow. Så jävla snyggt. Kommer dit. GG. Hoppar ju vi. Köper till. Inga bulor här heller. Vad behöver du? Sniper ammo och inget. Hard caliber here. Hospital, där nere på blå. Mycket. Vad bimmar du till att högst upp på hospital. Kolla på blå. Då har vi typ. Ja, vi drar det. Enklare push me. Vi kan gå upp på det huset och hoppa ner. Ja, lätt. Ja, jag lyssnar bara på det. Jag vågar inte säga något. Jag kommer bara att göra fel. Jag går ut. We got recon online. Enemy UAV overhead. UAV entering the AO. Fan, har de här tre på? Ja. Hur hade vi råd med loadout så tidigt? Jag fick crazy att hitta big money back. Ge en låd. Sinnes. Åh, nu är vi med. Jag var fick UAV is being off you. RTB for resupply. De är fan ekel, de är inte ens på tak, de här grabbarna. Nää, fan har de på mig? Jag har en deddy på mig. Jag kör. Oh, en. Okej, det är två lag, det är två lag. En down. Kom ner. Jag måste plöjta. Jag kommer pusha under från sen, håll du på skån här. De har resten. Okej. Okay. Arresta. Aj. Jag går på andra hållet. Oh, de pushar. En är crackad nere i trappan. De är två. En downad. Han andra är cracked. Han är i min trapp. Upp eller nere? Nere. Ja, han är här uppe. Down. Nice, bro. Let's go. Good to go. Stop the contract. It's over. We have you, cash. Be advised. Your teammate got their ass kicked. Yeah, but I have to pass for that. That's shepherd. Se till när jag kan köpa ut det. Nu. De verkar slå två lag här bort. Ja. De slår mig igen. Dude! Armor here. Nice. Jag poppar ju i vingar. Kan ju vi, ja. Ja, jag droppar in i huset. Ja, jag droppar på den loot. Vi pushar dit åt gas, eller? Ja, lätt. Det kan du blå UV. Ja. Droppade jag in i fel hus? Kör nu. Ja, det gjorde du. Ja, alla är där. Det är på blå. Alla står ju ute på hög sida också. Ja, den här är svår. Den är pushen, Erik. Ska vi dra upp vänster då? Hoppa! Det är de som har tagit balt på mig. Ja. Jag vet, man kan hålla sönder. Gott, de blir lugnt. Vi får ju hålla dem. Är det? Ja. Det är för mig så.
tillbaka hit. Jag försöker ta mig upp här och se om jag kan... Du vill ju få förstått. Ja. Var är det folk? Uppe på... Fast... Skit. Där ja. De fick sin låda där också va? Ja, säkert. Pickar inte ens. Se om de pickar mig här. Vad är det med? Fan, fan, fan. De är på min sida. Ser du dem? Nej, du är på fem sida. Ja, jag kommer ner mot dig. Den där klassen kommer jag också. Ja. De är på skylten, de är längst upp. En annan. Nej. Jag vågar inte picka. Ja, de är där uppe. Kvar. Movement! Ja. Den är på grapple upp på deras första. And cracked. Ja, de här måste... Bomba dem, kom till bomba dem. En damna. GG. Fick du en down för dem? Ja, köp en precision så när jag downar igen så kan du bara lägga. Han är uppe med en klaster på sig! Vad är detta? Jo! Ja, du är fucking... Åh! Oh! Ja, jag också. Hallå. Fan, det är fan. Det är king. Generator, what the fuck are you? Kasper, kan du ta bort din ping? Ta bort den gröna pingen, Kasper. Fan, kasta inte. Fuck, jag bara, sen hade du stått där uppe med klöster på sig. Jani... Ja, fy fan. En är död i alla fall. Vi ska se... Säga... En nere. Det är han igen. Du skojar, samma kille på mig. Du har ju varit release. Jag har bara två åtta på er. Har ni varit på min kropp och kollat pengarna? Gå, en hoppar ner på er. Jag hörde någon hoppa ner på er. På bajen. Lastbilen där vänster om du ser. Va? Nej! Nej, jag vet inte. Skjut upp, skjut upp, skjut, skjut, skjut! Du måste skjuta upp där! Skjut! Nice, fortsätt, skjut! Snyggt! Bra jobbat! Snyggt! Det ligger bra. Vänster in, ja. Ja, där. Bra. Om du går in här till höger, alltså... gå in här, ja, och så går du igenom andra sidan. Gå till höger här. Nej, inte upp. Fortsätt ner, höger. Fortsätt höger. Ja. Rakt fram. Och så tar du dörren här framme till höger. Då kommer du nära mina grejer. Är du med? Ja, nice, ja. Rakt ut här till höger, bakom bilen.
Såja, nu har ni cash. Bara byt position, bara. Bara byt position. Du måste ge han dina pengar. Ge tryck på dina pengar. Kasper. Va? Ge han dina pengar och täck honom. Cash. Och så täck honom nu. Nu måste du täcka honom, han ska tillbaka. Bra. Han är ner till. Va? Hoppa! Stackar dig, vilken jävla tur han har. Stängde dörren och fan stackar han. Han kastade den genom dörren. Är det ens trolligt? Dude, var det inte han du dör? Hello, hello. Oh, man får ingen jävla avslutning på den. Man får inte göra en film. Mark the care package. Fan, de måste rotera in på dig nu. Har du öra framme? När de är där och springer över, då är det kungen. Eller sniper för den delen. De är här. Det är helt annat. Det är ett annat lag. Ja, det var du. Du gör ting. Yes, du hörde han. Du hörde han. Som han gled! Och han glidat sönder mitt liv. Face hunter. Mina ankles. Holy dude! Han har ställt upp. Han har ställt upp. Hoppa! Uppigt med honom också. Med här i trappan. Oj, jag har inga skott. De är bakom dig ute. Fucking hell. Han rössar honom. Det är jävla grej. Let's go. All right. Nej, nej, det är inte det för att jag vill se dem. Nice. Tack. Komma under dig. De har ingen annan utveckling. Den här... Copy that. Tobbe, tjena gubben. Komma, tack like, grabbar. Pronto, de kommer ta trappan. Vad drygt. Du kan ju satsa på den. Du hoppar här. Ja. Bara de inte får syn på dig. Ligger den här? Där, där, där. Åh, oh, blocket! Aj. Du såg han. Ja. Okej, du är safe. Du är safe. Vad konstiga lobby som varit inne i en lobby. Det har varit så jättelikt folk hela tiden. Ja. Vad klubbe? Hej till dig Tobias! Läget gubben! Men då, vad ska du hitta på? Ska du börja spela snart eller? In med dig! Oh, hello now! Oh! Fuck.
Tack. Han har en stol på oss. Ja, du fick uppdraget. Ja, kontakt. Ja, det är kvar. Varsågod. Hör du på bajen? Det är ganska bra. Finner du någonstans där? Ja. Han är där höger. Ja. Han har lite stängt på bajen. Ja. Där, på bajen, på bajen. Är de två eller en? Jag fan, jag är... Nej, bara en. Han är där, han ligger ner. Tack bro. Jag har råd att köpa in annat och tufft ifrån deras grej. Det här är jättebra. Ja, let's go. Tack för den lasten. Bara. Tack, jag bara... Ja, droppa cash till det här du kan yes. Köpa till det. Det ligger en massa gansar och skobbos. Jag skulle kunna göra att vi... Du bor mot trio. Jag känner att jag är jättebra. Shit. Har du öra på dig? Ja, ja. 60 då. Big cow here. Jag tar upp... Tom. Ja. Oh. Är du duktig på snipa, Kasper? Ja, det beror väl på... Här, här. Ta du stolen. Tar du stolen. LMG marked. Men, du har stolen här. Jag tar den där. Tar du den. LMG here. Jag tar den här stone-grejen då. Ja, gör. Och så har en sniper också. Har någon bud där? Nej. Det är AR. Åtta, där. Big caliber here. Vi får ju lodi om 5 sekunder. Behöver du sniper scouts, Chrisa? Nej, det är lugnt. Jag har. Det ligger på 5 sekunder. Nice. Folk på oss. Han går upp på tornet, den jäveln. Det är tre team. Eller ett team. Oj, tre team. Går alla upp i tornet? Ja, det gör. Ja. Det är smutsigt från innan. Det är smutsigt från innan. En i dag. Där uppe. Movement. Alla uppe, eller? Det är så bara en. Ja, de är två där uppe. Är det annan? Nej, det ska vara tre. Det ska vara tre, enligt min. Bitch! Bitch! Fuck off! Revanschen, jag älskar revansch. Come on. Så han skrek alltså. Ah, my god! Tagga dem. Ja, de är där uppe. De är fast. Rev. Oh! Ta han då! Dude! Det är stajpet där uppe! Skjut! Var? Gälla han! Dude! Han var längst upp eller? Ja, längst upp är han. Längst upp. Han kommer hoppa ner på en nu. Det är lugnt. Ni har detta. Oh my god! Får du vansch sådär. Du skog han. Nice. Akta vänster. De tog han. Ah, det var inte Kasper som dör då? Nej. Okej. De är här uppe på kullen, höger om dig. Irriterande jävla som klättrar upp och... Ja, fy fan. Mutsas. Det har varit folk här. Tagit lovrig. Eller? Nej. Värsta stället nu, det är här. Där har ni ju folk som kan komma på. Ja, uppifrån. Ja. Och här borta.
De får ställa mig. Vart vill vi gå? Bara håll. Kommer vi runt här eller? Har du gått faktiskt? Ja. Nej. I värsta fall bara gå stället till Per. Ja. Och så tredje part, så mycket lika nu. Ja. Fan, han fick mig det jävla. Jag är bränd. Är du död? Ingenting white, glöm inte det. Hello, hello. Jag är det. Okej. Kolla med stan. Och längst upp, längst upp. Oh! Oh! What? Vilken sniper han gjorde på honom. Kamil, ser du att jag gentar alla vuxenskott, alla vuxenskott. Det står dåligt. Det här är kom med. Kom med. Ja. Han kan inte, nu. Va? What the fuck? Vad gör en kille? Håll dig där. Nej. Fan vad dålig position vi hade. Det var helt öppet där. Outpost. Det är lugnt, det går bättre. Vi går framåt. Det går framåt. Oh my god, det var fan ner han i jävla fanskapet alltså. Han där uppe, vad gör de där uppe? Tre noobs klättrar upp där. Oh, jag älskade den revengen där. Åh, oh, vad nöjd jag blev. Han skriker som fan i kitt. Oh, jag är sån, jag måste alltid hem. Även om jag bara har en pistol på mig, jag hoppar ner. Åh, oh, vad gött det var. Jag är den här människan som kan döda folk, men jag fattar på riktigt ingenting. När ni bara går dit och jag fattar inte ett skit, jag får leva efter det. Ja, det är bara att köra. Det kommer. Åh. Kebab och pommes. Badat. Kebab och pommes, dina katter. Yep. Är det du som har döpt dem eller? Yep. Yes sir. Hey, det är katterna, kebab och pommes. Ja. Dude. Min syster vill att hon ska heta Batman och Axel. Då säger jag nej, det blir kebab och pommes. Enemy marked. Är det din favoritmaträtt då? Det kommer jävla gött. Jävla gött, ja. True that. Fan vilket slags som jag hade i skolan. Oj då, varför det? Det var två killar som slogs. Ena killen är vit och andra är svart. Och så kallade han honom för N-ordet. Det är inte bra, det ska man inte göra. Nej, så han blev helt nedslagen totalt. Ja, det förtjänar han. Yep. Har du börjat eller? Ja. Klarar jag att ta raken på dig nu. Vänta, kom igen. Självklart. Tack, tack. Lila är ju snyggt. All right, let's go boys. Kom igen. Jag vet inte, jag passar vilken ting är det. Har du lugnt nu eller? Det är bara. Gripar, öron, snippar. Your primary objective is to kill them all. Your objective located.
Är det här redan? Eller är det snart de melodi redan? De kallar inte mig dansugan. Subjective located. Helikopter. Sticker. Jäkta bom. Vad gör du? Ja, ni gillar att träffa en kula. Yeah! Tingelingen. Har vi bara här? Buy station identified. Ja, lätt. Ja, gött. Vad säkert, vad blir det för lunchmacken? De landar ju här. Movement! Kan vi köpa en låda snabbt så kan vi ta dem sen. Men de flyger vidare. Det är klart för oss. Aktivitet. Jag droppar till dig. Jag droppar cash till mig. Köper jag UV. Bring the UAV over here. Ja, absolut Robert. Absolut. Det kommer du få en dag, ja. Det är två där. Ja, två där uppe, ja. Är det någon mer som ska göra i natten, eller? Robert. Kom in på Discord, Robban. Robban. Han är säkert kung. Found a helo. Enemy UAV overhead. Crackar. De är på mig, ja. Ja, kom här. Men det ska vara en till här. Ja, han hoppade ner här, close på Kasper, typ där. Han har sprungit vidare och det var en liten stund sån. Men vad håller de här på? Han måste ju vara. Jag tror det. Repositioning. Ja, säkert. Ja. Kan du va? Yes, sir. Ja, köper en huvud. Säng en annan push oss. Det var en sitt. Det är fler uppe i... Vågar man ta hit igen? det är det. Nej, jag springer fan inte. Jag pallar inte där alltså. Nej, jag har inte dött för många gånger. Jag hoppar. Hoppa ner mot bajen, två stycken här. Ah, nice. Hoppa. Nej! Kom igen, han har en you fucking hell! Fan vad grymt han gjorde det här. Stopping. Riktigt spännande. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your free. Bra. Sass, han heter Sass. Det är en till kille här. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy. Bra, va? Glöm inte plate-a-kampen. Och en till bakom oss. Kom in med shotgun. Fight's ready. Get yourself sorted. You're up next. Kom igen nu, grabbar. Pass på plate, grabbar.
my shotgun. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. You're going to be top. Now go sort this fucker out. Still going to loot her, Stella. I'm going to hold it. Lägg dig ner som en ovjud! Bra packa nu. Dude! Ni har ju rått ljud. Ja. Nu. Är han kvar där killen? Nej, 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 han har dött. Kolla, han måste vara. Han måste hoppa ner. Eller han är ju på banken. Ta grejerna, vi drar mot våra loady, va? Jag vill gärna ha pengar. Ja. Jo, vem har tagit sina grejer? Var dödar ni allt det här folket? Runt shoppen. Kungen är jättenära oss. Ja. Så jag kan få honom här nu. Whatever. Sätt, jag passar mig på dem. Enemy UAV overhead! Där kom. Där kan jag stå. Fuck. Oj, ja, man. Skit. En död. Får inte den magnetisk ut? Nej. Jo, det... Och så plitar jag samtidigt. Akta gas. Ja, en till. Ljug inte. Fan, vi borde ha backat dig alltså, men jag såg ingen på julen där borta. Nej, nej, alltså, eller? Skit i det. De satt ju på mig. De har kanske kommit upp där efter att vi var där. Ja. Han är motsatt, han är vid flaggan. Ja, synd. Wow. Kent är det. Riktigt tryckvapen. Kegeboss, kegeboss. Den gången ska vi köra AR. Vänta. Ska vi se om jag träffar. Snälla, stopp. Måste träffa också. Tack för det. Tack. Uppskatt. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Streamar du bara vårt då? Ja. Jag finns på YouTube, Twitch också. Live samtidigt. Ja, jag hittar jag hoppar in mellan bort.
dropping into the area. Watch the skies. Hoppa in på discolon. Du, trykker du snipe? Jeg tror du går og... Jeg kan gå og... Ja, det er det, ja. Ja, let's go, bro. Downtown, let's go! I love it. I love it too, bro. Bästa. Om ni vill, vi kan ta ett lite längre bort där och där. Ja, det. Vilka bilder? Kolla, hur är läget för dig? Hopp. Ja. Om vi får bank, då är det väl. Nej, något där. Yes. Nej, det var många som hoppade. Cancel that. Jag har ett lager upp. Ingen äcklig helikopter, för jag hatar att komma bakom en helikopter direkt. Ja, det är ju fan. Tjena mitt bena! Läget, Emily. Läget. Okej, han passar allt bra med er. Hör du vem jag spelar med? Det är något sådär, flyga mot oss. Ja, men precis, precis, Emily. Precis. Ska vi trycka på det då? Ja, det är det. UAV entering the AO. Du har ju. Här är en steg jag har. Oh, han är nere. Hej då. Det här bredvid oss. Jag kan gå till Burger och klippa den banken där. Ja. Du har ju ett lag på bränslet. 100%. Brand, ja. Jag tror det var de som köpte Lodi, ja. Eller var det de som köpte Lodi? Nej, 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 nej. Det var det andra laget höger om. Ah, okej. Okay. Vad här borta. Relocating. All right. Nej, vi klipper brand. De måste ju ändå rotera. Se om jag... Ja, precis. Där, de som får lov. Men nere vid tälten någonstans, tror jag. Har du fått in? Hur många har du fått in? Jag har inte sett någon när han beamade mig. Jag såg inte riktigt var han var. Vi snackade. Toaletten. If you're outside the zone, better get moving. Han är downad. I tornet? Ja. Jag försöker komma
Nej, inte pushar han direkt. Sen så kommer jag stå där uppe och skjuta ner på hans kompis. Ja. Han andra är här. Ja. Eyes on target. Oh, för mig är det, för mig är det. Han är träffad, aha, gick in. Rätt. Jag är med dig. Ingen träffad. Big shit, boys. Fattas ändå. Bil här, bil här, bil här. Bil här. Termin. Oh, taggat. Oh. Puss. Ja, verkligen. Ja, men låna på mig, by the way. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Kast på plate också. Right. Mycket folk här, mycket folk här. Vi gör så, vi går upp på detta. Sir, let's go. Vänta, jag ska köpa selfies. Kom igen. Jag ska köpa UAV. Va, nu ser jag det. Movement! Downat. Vilken av dem? Vänster eller höger? Här nere. Här. Där. Han blir... Nej. Jag lägger UAV. Ja. Friendly UAV overhead. Var hans polare? Där. Han är ute. Hans. Nej, inte det. Han köpte ut. Ja, de. Är de uppe eller? Ja. Han är på väg upp. Han är uppe. Break, han hoppar ner på dig. Break. Nej. Kana. Är vi uppe? Recon online. UAV entering the AO. Oh, folk på hospital. Eyes up, objective file. Good, good. Lag. Enemy UAV overhead. Droppa ner en cash, Kasper. Ja. Tack. Jag har droppat på. Nej, jag droppat till dig. Han bara låter ut, jag behöver stans. Ja. Det här var bra. Vill ni dra hospital eller vad ska vi göra? Som du vill. Gud, vi är uppe. Vad vill du pusha? Vi har en kille här dock. Det är jättemycket folk här borta. Ja, vi rör dit. Ja. Varför är du på snipa va? Tänker du? Inte vad han håller på med. Han hoppar ner. Han hoppar ner. Han är på mig. Yo, yo. Han, varför handlar den där borta? Dude, de skjuter uppifrån ner på lådan. Tack så mycket. Jag går och poppar en UAV. De vill säkert ner på den lådan också, de där uppe. Ja. Hoppa ner nu. Requesting recon. Landa här. Ja. Jag taggade sniper. Fan. Jag taggade honom uppe på taket. Jag är cracked. En är här uppe. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Down. Nej, snyggt. Jag crackar en andra, han måste plata, jag tror... Vi kan gå snabbt. Det snabbt. Släpp ut mig snabbt. Ja.
Fick vi hans pengar? Vi död. Nej, han landar på det topp. Vi köper ut. Jag droppar cash för att göra det. Det ligger en OTS vid Lauren. Kastar på dem. Den är till. Oh, han hoppade ner hit. Jag ska ner på loading. Jag droppar på mina granat, mina granaten. Jag är full på purple. Han är inte kommit. Ja, jag ser han, jag ser han. Han hoppar ner igen, han hoppar ner igen. Där. Mark the target. Taket här. Det är lugnt. Jag rakar honom. Wow, han låter mina. Han är uppe. Movement! Och akta, han skjuter mot dig. Du hör. Nice, bro. Okay. Let's go! Alltså det jag gjorde precis borde inte kunna gå och göra. Det borde inte kunna gå. Jag borde ha dött. Jag borde fått en penalty så jag inte hade kunnat använda mig. Jag gick upp, hoppade snett. Och beamade. Gött kär. Okej Robert, ingen fara, ingen fara. Gött att höra Jocke. Gött att höra. Jocke, tjena. Tack så mycket follower. Emil, hallå, hallå. Älskling, tack, like it. Om jag tittar har du. Var det någon? Det är någon där högst upp. Han downar. Okej, det var någon. Akta vänster också, snipes. Nej, han sniper mig i huvudet. Längst uppe, uppe? Nej, det var vänster. Alltså nere, tror jag. Okej, okay, för jag går upp, uppe, uppe. Ja, ja, jag menar. Enemy UAV overhead. Jag har bra pick på dem. Ja, de är här uppe. En down. Två down. Later, boys. What the fuck? I'm sick. Där. Bro, jag är uppe. Men den snipen, den måste vara här nere någonstans. Ja, han var där, där, nere. Där, jag sa han, jag sa han, jag sa han. Jag sa han, spötter. Ser han? Ser han? King, är du? Let's go, bro. Du bra jobbat. Bra call. Okej. Okay, jag kan gå och köpa ut. Köpte lite UVs. Någon köpte ut. Någon köpte fan ut. Ja, där. Vad var det? Där, där. Där, ja. Cancel that. I need recon on my position. UAV entering the AO. Head now. Disregard that. Jag har två där. Tre. Sluta. Jag har en UAV till. Ja. Jag sa Lilton på den jäveln. Fan vad kul. De har ghostat där bort. Let's go. Ska vi råta rock på dem eller ska vi råta höger? Vad säger du? Du bestämmer bra. I don't mind. I will follow you. Okej, alla är gärna. Ser bara de var här, eller hur? Ja, ja, ja. Jag tror de har ghostat. De kan inte landa lådan. Ja. Jag dör mycket, jag känner mig inte alls bra idag. Du är den förra runden då. Jag dog 7 gånger. Det spelar ingen roll, det är bra och dåligt. Den här runden var inte bra för mig i alla fall. Säkert tycker jag att jag är... Fan, håller han på mig? Vänta, det är en till, det är en till! Med två! Jag behöver recon på min position. Downa. Oh! Wait. Sista kommer mot mig. Sista kommer mot mig. En är downat. Det är sista. Du fick ett kille för den andra, va? Kapp in han snabbt.
Ja, gud. Aha. Vad fan? Be advised, UAV is bingo fuel. Our team is for resupply. Your teammate is redeploying. Stand by. Anyone need a gas mask? Hey, jag har redan en gasmask. Sätt på sig gasmask. Det sätts på automatiskt, det är gas. Där har vi ett lag. Denna gången vill jag trycka över, då. Vi går typ upp där, va? Så om jag trycker på Y är gasen? Nej, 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 du trycker inte, du behöver inte trycka. Det går på automatiskt. Okay. Ta fordon dit, va? Har du allt, Tobin? Yes sir, let's go. Han var där uppe på kullarna. Ja, vi tar den på skolan. Vi hade folk i det huset där. Det var ju som på Jöjvin. Den lastbilen ska inte vara heller. Sniper. Folk. Jag hörde sniper åt det hållet. Relocate. Ja. Nu är jag nervös, stackar mig in första gången. Ja, jag ser en kille, han är... Ja, ja, ja. Tänk till om du downar, jag har en cluster på mig. Ja. Ja, jag ser det inte var han är. Han ligger ner. Där, han då. Åh, han ligger, jag sitter en kille inne i huset. Det är någon med sniper hit. Var, var, vilket hus? Rakt framför oss, eller? Framför oss, ja. I'm moving. Never mind. Ta bort fingrarna igen. Nej, vad fan? Ska jag ta mig där? Höger eller vänster? Höger eller vänster? Taggad igen. Vänster, vänster. Han går höger nu. Han är taggad två gånger där inne. Jag tror han... Han plägger. Okej, okay, man snipar långt ifrån. Enemy UAV overhead. Pushar du, Kasper? Han är inte kvar i huset. Är det inte på hardbeat i alla fall? Ja, men han kan vara ghostad, Kasper. Du bara... Han är nere, han kommer nu. En till vänster, en till vänster. Två till vänster. Kamna en. Kasper, Kasper, förlåt. This is loaded 2-0. Let's strike away. Breakdown! Ute, ute, utanför. Down, down också. Nej, han är utanför idag. Han är utanför idag. Han sitter, en sitter i fönstret också. På andra, mitt emot. Nej, du skojar. Fan, idag. Vad är det? Nej, jag fick ut. Okej. Jag behöver en bike. Jag börjar med... Ja, du kan ta trycken och kanske köra tillbaka, jag vet inte. Jag löser det, ring. No ja, du har det här, brorsan. Jag är osäker på tillbaka, för det är, vi hade ju en lag som köpt in höger om. Jag kan ju köra. Var det inte? Jag är driving. Ladda in på det huset, direkt. Jag fick båda de där, eller? Jag fick bara en. Enan. Två ute, jag är en kvar. Landa på det huset, jag kommer dit. Och så tar vi lastbilen. Kung bakom oss. Biljan.
Vill du? Ja, lätt. Kör. Det är folk framför honom. Ja, jag vet. Han är downad, jag downar framför oss. Ja, vi klipper dem. Kör på honom. Nej, vi kan bänka. Han sälpar, eller? Nej. Nej. Hello, no. Hans kompis. Nej, wow. Jag blev bossnäffad. Fuck, kom bilen, lastbilen. Vi måste ha den, vi ska iväg här. Ja. Har du gasmask? Ja. Okej. Kör. Var är han? Han är här. Jaha, kom. Jag blir lite smidig. Han har tagit lastbilen igen. Vänster upp. Let's build in the pie. Oh, fuck. Jag rotta på dem. Akta. Jag vet. De är typ här. Jag med den. Moving here. Ska vi rotta upp vänster, eller? Bak. Bakfrån också. Dubbel bak. Nej! Fan! Jag tar hand om mig själv. Fortsätt. Yani, kan man vara drygare eller? Wow! Det blir sandwich deluxe. Åh, skoja. Knas. Wow! Ja, men det var ett bra game. Det var otroligt. Sluta på mig då, för jag dog typ 5 gånger på riktigt. Men ni spelar riktigt bra. Så den måste jag verkligen ge er. Eller ja, ni spelar skitbra enda tiden. Ni säger att ni spelar dåligt, tycker jag att ni spelar skitbra. Oh, jag kommer strax tillbaka. Jag kommer tillbaka. Jag vet. El Truco. Yes. Streamar du? Jag streamar, ja. Var streamar du någonstans då? Samma, Facebook TV. Facebook? Yes, sir. Target practice while you can with deploying soon.
Joanna, can you somna? Somna inte, nu ska du carry. Ja, du vet. Hej Anton, Anonymous, tack för likesen. Ni är legender. Du är så kung så att han får ge ut sin adress till dig på Kukgatan 55. Battle Royale. Jaha. Gas is approaching your position. Move right. To the safe zone. Tack så mycket, Robert. Ja, tack. Gas is contract mark. Skulle inte han Robba vara med? Nej, Robba. Det är så mycket jobb. Robba ska inte komma där. Han hade inte mer att Nej, jag skojar. Jag önskar jag kunde streama fullt. Det hade varit riktigt ball. En dag kanske det blir sändning. Själv då? Du går i skolan eller? Japp. Försöker få ett jobb. Vilken årskurs ska du? Ja, jag börjar sjuan precis. Sjuan precis. Ja, men då. Då är man 13. Men det är kaos i min skola. Så jag kanske ska byta. Och typ slagsmål varje dag så. Var bor du? Vilken stad? Varje dag? Ja, jag bor i ett stad som heter Trosa. Trosa? Ja, denna. Jag har den. Jag har den. Har du varit i Trosa? Jag har åkt förbi. Var bor du då? Jag bor i Malaga. Är det sant? Let's go. Var bodde du? Fagen, alla gott. Jäklar vad nice. Här är du i 12 år. 12 år, vad sa du? Ja, jag bodde 20 år. Jag vet inte vad vi lär ut. Folk här. Jag är på väg upp, Chris. Nej, det är ett annat. 200. Jag kommer, jag springer upp snart. Han får jag gå upp i trapphuset. Där är mother of Ola Mullamuk. Ola Mullamuk, Ola på dig själv, ditt smutt. Försöker sitta där och prata skit med mig, va? På italiano, mangiare. Prova! 35 meter. Vi... Det är en åt ditt håll, och där du kommer ifrån. All right. Jag har du kom. Han landar innan där. Han kan ha varit i luften. Ja. Ska vi... Där är han. Ah, där är han, ja. Ska vi gå och hoppa ner och köpa en lådor snabbt? Ja. Ska vi gå och döda honom? Ja. Perfekt. Det leder på Brandon. Nice, det leder på nice. Brandon. Åh, Brandon, you're so dead, your mother bitch. Brandon. Hallå, Brandon. Baby Junior. Jag ska göra hej till dig. Jag ska PV också. Jag tycker det är Dumping Bauer. Kommer det bil? Den är rull. Holy fuck! Fuck. Gick mot Bayern, gick mot Bayern. Yay! Oh no, ja, jag kommer att dö. Kan du... Jag ska ta mig nära det huset. Backa mig, skjut mot honom. Han är där uppe. Bra, snyggt. Det räcker. Var det bara en eller? Ja, det var bara han. Ja, okay, han nice, kompisar nice. Där, Damion är där, Damion! Uppe, titta, Svajmor! Svajmor! Åh! Han är knackad. Bra. Dra den snabbt. Kasper, hoppa ner, är du snäll? Nej. Ja, där kom den. Okej, nu får jag har inga plåtar på mig, dude. Har du? Nej, jag kom. Tack.
Shit, han, vänta, en sekund. Det var ju tryck. Han står och håller mig med en sniper. Ja, jag kommer ta, jag kommer ta. Han är död. Åh, oh, vilken king du är! Kick, sniper. Go, bro, folk, place, folk på police, folk på police fish. Police, let's go. Oh fuck, jag är safe här. Du har fält, gubben. De pushar mig, ja. De pushar mig. Nej, det gör de inte. Åh. Oh. Yeah. I'm a break, är du safe? Jag vet inte. Jag är bakom en bil alltså. Jag vet inte om jag kan skjuta underifrån. Han står i rutan mitt emot mig. Se om du kan beama honom lite så han blir död. Ja, jag blev beamad från... Jag är på väg. Ja, okej. Åh, fuck, han är. Akta. Fokus på kontroll. Ja, skit i mig. Spela ditt eget tid. Jag har ju kajt. Ja, jag försöker backa på mak lite. Går det bakom bussen, tror du? Bakom bussen går det. Kommer nog hinna dö innan bussen. Ja, jag tror det. Ja. Nej, det är chill, Ja. Hör du bara? Ja, jag är gullig. Jag vill veta vad han är. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Jimmy, let's stop fighting. Åh, jag missar. Du har massa grejer här. Dödar en murr också. Du glömmer inte att ta... Nej, slå det kvar, ja. Jag tar gossna. Nej. Nej, kessel! Ja, ja. Malta med fan. Bo! If you survive, you earn your freedom. På taket, på polisstation. Ja. Fight's kicking off. You're up next, mate. Tack så mycket, okej. Tack så mycket, Ben. Hoppas. Oh fuck, helikopter upp. Helt bra. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Det var på taket. Time to earn your freedom, soldier. Vänta, ta inte den, kasta den. Vänta lite, låt mig ta folk först. Jag kommer. Får vi bli pushade? Nej, fuck. Fucking hell alltså. Fan, jag hade inga plates. Nej, vilken äcklig tur du har! Jag är lucky, Stefan. Väldigt lucky. Kasper, han är uppe i hissen. Du behöver inte gå upp. Ta lådan. Du har en låda. Han verkar ta ett papp. Gå upp här. Lyssna. Kasper, lyssna på mig. Kan jag bakom dig? Det är en bil på dig. Där, upp, vänster. Upp, vänster. Rakt höger här. Rakt höger. Där har du lådan. Använd en plåt. Ta den upp, för det kom precis en bil hit. Nej, du ska inte upp. Du ska gå ner. Kasper, tror du att du kan lyckas med detta? Nej. Jo, du har där. Kolla din heartbeat igen. Innan du går ut. Han ligger. Sen. Henke, det var svenska ju. Dude! Livet. Henke! You dirty boy. Dirty Henke. Nej, jag ska dra och käka något. Okej. Okej, bra. Jag drar ut oss. Vi kan spela senare eller någon annan gång. Ja, ja, lätt. Bra spelat, Kasper. Tack så mycket. Detsamma. Hej då. Hej då. Ha det så bra.
Right, lite du och så var. Ja, jajamän. Let's go, bro. Jag ska gå ta mig en cigarett, va? Ja, du ser. Var du i Sverige är du född? Eller är du född i Sverige? Nej, jag är född i Beirut. I Beirut, okej. Okay. Jag födde till Sverige, 3 år gammal, bodde där 20 år. 20 år, ja, var i Sverige bor du då? Helsingborg, Malmö. Bro, du skåning, let's fucking go, jag är från Lund. Nej. Jag svär. Jag flyttade upp i Ljungby, Jönköping. Jönköping och du bor ju i Malaga. Varför flyttade du dit? För vädret? Nej, jag tror inte. Jag vill ut och uppleva. Uppleva, ja, jag förstår det. Fan vad nice. Big move alltså. Det är inte många som vågade. Så Ebby Farsan hade ju restaurang här nere också. Passade på. Skulle ju bara komma förbi och hälsa på igen. Okej, okay, så fastnade jag. Perfekt. Skitsnyggt. Är det sant? Hon har två barn. Ja, du två barn. Let's go. Nice, då är Baba glad. Han har sin restaurang, barnbarn är nära. Känner frugan bra. Men farsan är inte här. Han stack upp. Ah, han är inte där längre, okej. Okay. Han är i Sverige nu eller? Mm. Eller var är han? Ja. Okej. Jag är ensam här. Och min familj. Det är kaos i England. What the dude? Ander. Sen träffade han, Emily, det är min fru fortfarande. Det är inte din fru. André, jag känner gubben, tack like. Vad gör du? Du sitter och glor. Var med och spela istället. What the mother be? Hallå? Yo! Okej. Är du inte ens online? Du kallar dig själv för game. Va? Vad fan händer? Jag vet inte. Är du är i lobby, jag sa inte det. Jag sitter i lobby. Alltså, starta dem. Min laggar nu, vad har de gjort? Kom igen, då har vi Goldage den också. Han, du försvinner med lobby när jag söker match. Jag ser inte din gubbe. Absolut, absolut. Ja, sälj skiten nu, som han sa till dig. Jag har invitation till dig. Ja. Jo. Så. Ett. Du kör vanlig eller Iron Trials? Jag har aldrig kört Iron Trials. Är det kul eller? Nej, du kör en gång. Okej. Berätta lite vad händer. Du har 100 mer i HP. 150. Ja. Så om du blir knäckt, var inte rätt. Om de breakar dig, no problem. Okej, okay, okej. Okay. Fortfarande 150, 250 i HP, okej? Okay? Dina, right. Dina plates är ju bara det 150. Men i alla fall. Du regenerar HP jättemycket. Så är du låg, försök ta dig bort, så tar du lugnt och få upp ditt HP. Det kommer ingen gratislåda, den kostar 15 000, köp en låda. Sheesh! UAV kostar 6 000, köp en kostar 4 000 som vanligt. Jättefina drops är det på marken. Okej, nice. Så, ja. Vad ska man spela med för vapen då? Snipe eller AR eller? Det du kör vanligt. Okay. Ett trick, gör en restock loadout. Och så har du, vad heter det, stimshot. Du kan stimma upp ditt hopp. Ah, okej. Okay. Det är jävligt bra. Och köra, vad,
Den är på... Stans, tror jag. Ja, precis. Då snipar du och gör så då. Okej, okay, let's go. Får du headshot på över 30 meter? Det är ingen down alltså, du breakar han bara. Är det ingen down? Nej. Shit, vad tufft. Det är typ 3 skott för att döda en jävla. Okej, okej. Grab the target practice while you can, we're deploying soon. Kommer ju märka något upp här nu också. Dropping into the area. Watch the skies. Resax, så han skiter i Ghost alltså. All right, let's go. Kör du den på första loadouten då eller? Du hittar ju andra vapen. Där vi ska se. Ja, vi måste bli snabba kanske. Ja. Set a drop point for your team, soldier. Det fanns en mycket. Tack för dig. Han har magna med början, fett. Och du har en sledgehammer på andra vapen. Okej, okej. Den gjorde 2 gånger med sledgehammer, men det är död. Det är ett till lag på väg. Jag vet. Där koppen brukar vara. Landade den. Han är cracked här någonstans. Vi har en närmare. Kom. Okay. Kom efter mig. Var är han uppe eller? Nej, uppe ja. Han är här. Han är nere. Ja, oh, då klipper han ner. Ska bra. Good shit. Har du place på det? Ja. Okej. Okay. Det är lite bra. Någon är i vårt hus. Ja, 2 stycken. Rang upp. Han är här. Han är... Shit. Okej. Bakom på taket. Det är sant, sant. Han är break. Han är one shot. Bra där. Bra, bra. Fucking snyggt. Jävla king. Objective located.
Fan, det känns inte värt att köra snipe eller? Den är snuska. Fan svar. Och du fan köra här. Next objective located. We're in the safe zone. Men det är i detta modet är Karlsson att han ska hype. Ja, det är så, ja. Precis. Jag hör redan en ammo, hålla på. Droppa här. Aj. Okej. Vi har råd. Närmast Dubai är det ju där. Det finns inga bilar, eller? Nej, bara motorcyklar. Ah. Motorcyklar i podd. Right. Du har steg där på online. Okay, perfect. UAV entering the AO. Det var de här. Kolla borta, ja. Vad köper man nu då? Jag köper UAV, va? Ja, och jag köper UAV. Kolla priset. Jag köper specialist också. 50 000. Right. Holy fuck, ja. Specialist! 50 000, like. Hey, dude. Okay, de har också köpt loading. Be advised, UAV is bingo fuel. Man kör, va? Vad ska man köra? Kör snipers, om du ändå är van. Nej, jag testar här nu. Jag testar här. Movement! Du köpte UAV, va? Ja. Okej, vi har plockat det här. Jag har ammunition på mig. Okej, vi bara... Han är. Eller? De är här nere. De är nere. Det var du som... Vad gör du? Ja, det var du, ja. Taket, va? Ja. Han är taggad. Jag kan stå här och hålla han. Du kan ta hissen. Ja. Ah, han är kopplad. Han är ett hoppe. Hoppar han ner? Ja, han är kvar. Han dör. Gas inbound. Safe zone relocated. Ligger satchel här till det, bro. Anyone use body armor? Köp jag vid gruppen kanske köp jag till. Ja. Det är ingen gulag, va? Jo. Det är gulag, okej. Okay. Tänk på att det finns lika mycket HP i gulagen också. Ja, okej. Vi har en bounty där. Kolla här. Never mind. Oh. Han kör motorsklet. Vad hittar du därifrån? Det är fler där borta. Det hörs borta. Ja. Okej, det är andra cirkeln. Det är ganska... Ja, hoppa med UAV. Friendly UAV overhead. Där då. Moving here. Jävla mycket folk då. Bara håll här uppe. Ja. Closing in. Ja, de tre måste komma mot oss.
det mot mig. Ja, vi är en bra bit ifrån varandra. Ja. Let's head for the safe zone. De fick ut monsterbombet. Kommer här vid mig nu. På andra sidan bank. Här de krigar ihjäl här. Ni är ju vi, vad fan använder jag mig? Trackad. Ah, han är ett HP. Oh fuck. Wait. Sorry, backa, försök backa. Backa, jag har så långt. Nej, fuck. Många var det på? Det var en. Han kom bakom mig, den andra. Den andra sprang långt vänster. Man kan landa på deras grejer. Nu ja. Han springer här. Springer här. Fucking rocket launcher. Vad fick du med? Rocket launcher och en krig. All right, let's go. We're back. Folk, folk. Downad. Break, break, break. Jag måste plata. Nice, bro. Let's go. Är det fler? Nej, nej, nej. Chilla. Bra, det är bara här. Kan köpa loadet här, kom. Ja, let's go. Här, vi droppar det här. Nice. Jag fick. Jag är cool alltså. Jag tar den här restock-klassen nu. Jag tar restock. Kör jag. Kör jag hans. Du har en fin bult för att SMG här. Ja, jag har den åt dess. Oh fuck. De håller oss. Jag har snipes på vår vänster också. Enemy UAV overhead. De springer upp, en springer upp. De blir, de blir tryckta mot höger. Maxade av någon, ja. Kom, vi tar höger, kom, vi tar höger. Okej. De är här uppe. Det är en kvar, en till. Var är han bakom? Han är här rakt fram, mot det skjulet där. Ja.
Dove non sono van, è un automa down di occhio. Andiamo. Go bro, good shit. Quello ve lo marco. Vuoi flesso tu, cari. Grazie, latere. Ehi, ho la satchel. Ska man köra XM för den istället? Jag kör det som andra vapen. Och snack. Testa att köra. Du har vad säger du? Jag vet inte, vi kör... vill du pusha eller vill bara chilla eller... Ja, men uppehålla på position så vi slipper springa sen i slut. Det är jättejobbigt. Alright, let's go. Det är ändå bara 19 tag vi spar. Ja. Det är... Jag vet inte om vi behöver ta det stora, vi kan titta på banken eller huset för det. Okej. Är det någon där uppe kanske? Jag har ingen SP. Jonas, kan jag tänka att dubbla like på Karen? Jag har inte fått en... Jag har råd med Jöjvin. Får man specialist om någon dör som har specialist eller? Nej. Nej. Det är inget. Det tycker jag de borde ändra så att man skulle kunna få det. Hello. Nej, två dagar. Jag bara tjena, hallå! Läget för rally. Jag bangar aldrig pusha. Det är upp till dig. Han är crack. Vänster är crack. No sweat. Är du ensam? Vänta. Ja, ja. Fuck me. Försök du baita dem lite. Ja, alltså det är bot det här två. De här två är bot. Ja. Jag går upp i andra... Ja. Ja, med dig. Precis. Jag går med dig. Nick. Du behöver backa så backa. Ja, jag backar lite snabbt. Båda är på min sida nu. Kan du... Ja. Vad vi kan göra är att gå rakt ut och sen till höger. Ja, men jag tror de är uppe... På. Ett. Ja, han är uppe, han är uppe. Och akta in i... Backa ner. Backa, crackar du honom. Fan, vad svårt det är att döda folk. Fuck, har du plåtar? Jag har två, ja. Han är en bara. Han. Du borde avvakta här lite, jag borde gå till andra så vi... För han andra, bara sitta där och skjuta så fort vi... Kött. Går ut. Oh fuck, jag är stannad. Oh shit, jag kommer upp. Nej, det är inte upp. Det är kött. Okej, okej, okej. Jag kommer ner igen. Han är
har haft en död nu. Han är rakt på mig. Ja. Så, då var han andra var han uppe på lilla taket eller? Nej, han var ner till. Du har en jättebra läge nu, gubb. Jag stackar här, jag stackar. Ja, det är precision på mig. Jag kan inte röra mig. Vem stackar du? Han vid mig eller han vid dig? Vid mig. Jag tror de hoppar. De hoppar. Är det här bakom träd? Jag hade en till där bakom. Vi har ju. Jag breakar den. Nej, de dog. Det är jättemycket folk här. Där, träff. Bakom det trädet. Pablo. Han är ett hoppe. Fuck. Eller där bakom. Ta sniper. Ja. Ah, nice. Nu är det rätt läge. Är du med? Ja, det är rätt, ja. De är här nere på höger. Vi måste pusha ner. Nej. Kom med. Åh, jag blir beamad. Jag måste plita. Ja. Åh, oh, fuck. Han är där. En crack. Ett vapen på mig. Död. Nice. Akta. Du gör mot en. Rakt framför oss. Ja, du gör mot en. Ja, jag ska bara heala upp här. Har du stimshot? Nej, jag glömde ta det. Jag har distans. Okay. Han är på höger sida om oss. Okej, låt mig flika först. Eller ja, kör. Han är one-shot, den killen igen. Han kommer här, han kommer på oss. På oss. Han är lag. Eller alltså, jag vet inte om han är lag. Han har inga plates. Ja. Jag kommer dö i gas. Nice, bro! Alla stöter. Nej, det är du. Easy! Easy! Jag vill säga, what's up, bro? Thanks for like, yo. Peter, thank you. Nu får du sånt calling card. Ja, det är så. Let's go! Det här var ju lite roligt. Ja, det är tufft. Det är jävligt tufft här. Jag tycker om det. Tack Jonas! Tack mycket! Tack Emily! Tack Andreas! Jonsson, what the mother be, yo! Tack you! Robbar, tjena gubbe. Tack för like. Jag vet inte många kills jag hade, men ändå. Nej, men... Du... GG everybody, good game. Well played everybody. GG. Kolla där, 6009 kills, 4004 kills. Det är helt sjukt. Så mycket damage man gör. Ja, det är sjukt. Yo! Välförtjänt. Ja, faktiskt. Stim säger istället för stans, va? Precis. Ja. Ja, vi kör på det. Där i slutet använder jag det två gånger. Ja. Ska vi köra en vanlig eller vill du köra sånt? Jag har bangat köra en till. De är roliga. Ja, den var ball. Mm.
En sekund. Jag kan inte se. Har du mest Jonas? Nästa säker. Let's go, Emily. Ja, då tar vi en till vinst nu, en snabbis. Ja. Get yourself sorted. We'll be deployed. Hallå, är det ofta man köper två loadies, va? Eller? Ja. Då köper man första vanliga, sen så hoppar man på restocken. Men jag brukar nöja mig med restocken direkt. Bara gå och lämna bocken. Okej. Vad tar du då? AR och... Jag tar AR och bara AR och mina tag. Vad pengar du håller på att prata om? Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Got gas closing in fast. Enemy dropping into the AO. Nej, jag missade taget. Bra den, nice. By the way, fall damage mindre upp här. Så du kan typ hoppa från mycket högre höjd. Ja. Nej, fan vad fett. Det är riktigt ballt. Det är fire. Ja, let's go. Oh shit, got back. Har du också det? Ja. Ja, fuck. Vill du pusha direkt eller? Ja, jag ska lägga. Nej. Ja. Ah, jag blev beamad bakifrån.
folk där. Oh, det är mycket folk här. Nice. Det är en kille bakom oss någonstans. Ja. Han är cracked. En hoppar ner. Oh, de är två här. En är down. Det är ett fucking långt till här. Lifehacking honom. Det ska vara en timme på lite. Det är en sön. Är det en load eller? Nej. Randall också. Ah, okej. Fight to earn redeployment. Get ready to fight. Yeah. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Nice. Ah, ja. Du landar med dina glora för dina gula kopp, skulle vi. Ah, okej, okay. Nice. Everyone in the safe zone. Track up safety. New objective identified. Oh, look at that. Yes, bro. Ja, lätt. Objective updated. Secure that position. Fan, från dit. Men packetlossen är inte rolig. Jag tror det... Ja, nu har jag något. Nu har jag något. Det blir mindre i fler som dör. Ja, okej. Det ligger plates här innan. Och bara... Är det en jävligt fin hoppå? Nej, jag har... Jag har Gooch. Disregard that. Oh, ja, vi får exakt till load med det här. Perfekt. Min kött går upp. De är väl här då. Är den uppe, va? En sprang in nu. Jo. Eller var det du? Det var du. Nej, okay, okay. Ja, de är på sista. Ja. Håller du trappan eller? En inne, nej. Han är i trappan. Han där. Kom in en till nu. Var plate upp. Gå bak till dig då. Daj, mother me, daj! Nice, bro, let's go. Surprise, ja? No sweat. Och vi gjorde med allt på lite. Recon intel secured, solid work. Yes, sir. Vi har råd med två UAVs. Jag droppar en till dig. Nej, vi har fan. Nej, jag droppar. Ja, nice. Droppa en. Jag kommer. Jag lägger den här på taket på. Vi behöver mer pengar. Vi behöver få energi. Alright. Där. Perfekt. Oj, ett vid brand, ja.
inbound. Marking new safe zone. Jag poppar med. Se om någon annan är. Han är nere. Eller nej, han är på andra våningen. Andra våningen. Är du på ton? Eller så. Nej, han är nere. Nej, han är uppe. På väg upp. Upp, upp. Han brinner. Han brinner. Med thermite. Har du en stall? Nice. Kan du kasta explosiv på honom? Ja. Jag fixar honom. Skojar. Fucking rat. Rat under the hill. Vad fan gör han här uppe? Du! Hello! Hello! Var det roligt? Ja. Vi har den mot motorcykleta. Ah, just det, ja. Han har lagt den. Nå, han tog ett bank där höger. Och de är fram. Inne i toaletten. Du springer upp här. Jag poppar ju i viss kort jag plockar. Nu. Enemy trappa. Båda inne och Är de rushade dig eller? Ja, de rushade mig. En av dem pushade mig. En pushade mig istället. Det är ett annat lag här också. En är höger nere vid bussen fortfarande. Jag taggar några gånger. Kolla. Åh, det är en till här uppe ovanför mig. Fuck, han är ghostad. Jag kan inte marka. Nedanför dig. En varning ner. Han är där. Let's target location. Ja, jag ser. Safe. Good shit, bro. Let's go. You'll make it, just hang on. One through that. Yeah. Har du flex då? Nej, jag har en extra. Bara har lite kan du droppa. Tackar. Ska vi köpa... Right, ska vi... Kan köpa UV? Ja, vi går och köpa UV. Här. Tackar. Fucking hell, man. Bara han är där uppe, yo, dude. Nej, där uppe var han. Det är en till här nere, det är en till nere på oss. Ja. Hoppa den, så jag kan trycka honom. Han är här nere. Ja, ja. Bara plätar, så. Okej, han gick in. Han gick in. Jävlar. Ja, men fan, skjuter mot mig. Röd backen. Mest roligt, va? Ja. Han på blå ska bort. Okej. Han är nere i lastbilen nu. På väg mot dig. Jag ser han. Det var han jag dödade innan. Han är tillbaka. Rock fast. Han dör. Let's go, bro. Vi hade två till du såg dem, va? Ja, de, det är de som har jagat oss en liten stund. Var det du? Härna. Okej, okay. I like this. Kör. Pushar ifrån. Vi har Balka här i... Ja. Enemy UAV, I'm out. Bounty target is up. Let's get it done. Vi kommer bort fram mot den lilla mitt. Ska vi? Ja. Ser ut med ammo och plåta färg.
Jag har koll, jag har 4 plates och massa ammo. Det är Hulken, vi ska där i. Yo, Hulken baby. We're in the safe zone. Hello. Oh, han springer in på oss. Han kommer. Vad sa du honom eller? Vi ser, kolla min vapen. Han rör sig. Ja. Han är där framme vid garage. Enemy mark. Två stycken. Båda är där. Akta, du står jävligt dåligt till där. En på mig cracked. You got this. Dörrstinne som den hjälpte mig där. Ja, fy fan. Det är så jävla värst. Ja. Nice, han ska dö nu. Let's go! Jag ser honom. Nej, det är han fall. Han är kvar där. Ja, han är under mig, ja. Han är taggad. Han är här i mitt hus. Han måste komma ut. Han måste komma ut. Ja. Enemy dropping into the oh, AI. Hans polare kom in. Ja. Hans polare landade in. Break. En annan. Han är fucking one for 50. Enemy UAV overhead. Break. They're on me. I got you. Min hammare där nu. Fan, snick. Bra jobbat. Let's go, man. Bra jobbat, Olle. Fan, vad dryg han var. Han har sett det. Kosta på sig. Jävlar. Hopp, hopp. Oh, fuck. Upp på höger. Ska ladda. Vi tar banken, på banken. Jävligt. Oh, han är här, Klaus, kom med. Bra. Det är ju fucking gym. Bra, bra. Här då, bra. Vill du ha en UAV? Du ville spara pengar. Nej, kör en UAV. Jag har koll, alltså. I need recon on my position. UAV entering the AO. Movement! Och där. Oh, landar in. Tänna på just. Lägg ett gubben. Tack, lägg. Jag håller om han hoppar ner. Nice, bro. En är ute på... Fältet, ja. Vibro. Underbro, han blir dödad. Ja. Det betyder att de är där. Ja. Han, de var nere, va? Ja. Good to go. Bort. Break down the door, ja. Shit, bro. Easy. Satchel och grejer här till dig. Nice job. Jag tar ammolådan här. Plåtlådan med mig. Var det stimsar eller? Nice. Capelito, vi kör lite duos nu, gubbel. Men kanske lite senare, absolut. Vi kör Iron Trials, det finns bara i duos.
Arash bana sat promo regular. Oh, be me hit, be hit on. Dude. Let's go. Hallå, okay. Är det värt att ta den banten där uppe, eller? Well done. Ja, lätt. Jag tror att det var. Ja. Nej, fuck, han är fuck. Går det? Ah, shit. Du vill typ rotta in hit. Ja. Ser ut med ammo och så för dig. Jävlar, jag har 105 i MS här. What? Ja, ja, jag är cool. Jag har allt jag behöver. Okay. Jag har inte låtit honom. Perfekt. Vi kollar först hur... Oh, det är 15-13-tal. Dude. Let's head to the safe zone. Jag hörde folk höger om oss. Hostile dropping into the area. Oh, någon. Han landar. Han landar. Här framför mig, rakt framför mig. Framför mig, framför mig. Okej. Okay. Alltså, det är en bot. Tack, tack. Han skrattar bara. Han bara, hehehe. Vad fan? Du har alltså stackars kille. Okej. Okay. Bara haka på ryggen och så att ingen kommer i ryggen. Ja. Det är bara, ja, vi tar safe positionen. Oh. Nej! Ah, jag tryckte min stim. Fan vad dum jag är. Bad heart. Hoppa, nope. Det kommer komma en massa folk. Kom. In på den. Om det inte är den campen här. Lite bounty. Nej, alla har bounty på sig. Right. Hoppa den här killen. Han är ute. Nej, han kommer tillbaka på oss, bak på oss. Ja, jag måste splitta. Kom ut. Jag stimmar. Du har ammo här också. Här har du. Får du få upp stim? Du får nya stim som är ringen. Den är ute. Ja, nice, ja. Perfekt. Tack. Det kommer komma folk bakom oss också. Han är under. Ja. Där är. Oh, jag blir sniper. Bort. Nej, din hår! Var fan kom du ifrån? Åh, han hoppar från andra huset. Han hoppar från andra. Dude, vad snyggt han gjorde. Fan, vad snyggt han gjorde det. Han är över dig. Ja. Du har gasmask, var chilla. Han är ute nu. Du har muren här framme. King! Stim, plate. Glöm inte stim, ja. Precis. Och så plate. Ta ny gasmask, innan gasmask tar den. Där ja, bra. Då har du inte mer tid. Du får cirkel, du har cirkel. Vad håller du? Gå till. Tackla sig. King är du. Du är kung nu. Det är en duvot och en solmot. En duvot och en solmot. Nej, ett skott! Det är du mot han! Jo! Du har han, jalla.
Vilket avslut! King är du! Du är king, bro. Walla, vilken king. Snyggt jobbat. Wow. GG everybody, good game GG's back to back. Ja, det var fan grymt. Har du ätit och så, eller ska du äta något? Ja, jag tänkte äta snart. Är du, ska du gitta eller? Nej, men det är upp till dig. Vi kan ju köra. Vi kör en till. En sista, va? Eller? Ja. Och så tar vi lite matpaus, så kör vi en ölet. Plus detta är hard, så det är inte enkelt att vinna detta. Nej, shit, fuck vad folk tål alltså, det här är helt... Ja. Helt annorlunda, sjukt att jag inte har kört det här tidigare. Vad fan ska vi göra just då? Get yourself a proper warm up. We'll be deploying soon. Back to back hade varit nice. Ja. Battle Royale. Gas is approaching your position. Oh. Back to the safe zone. Det är helt sjukt hur det kan variera från lobby till lobby. Ja, verkligen. Det känns som att det här spelet... optimeringen är annorlunda. Det är optimeringen katastrof. Det blir väldigt underväg.
släppa in folk här. Target spotted. Get to work. Drive off. Ready for pickup. Höger sätt eller? Head now. Ta andra varningen. Contract updated. New objective identified. Du hör något, det är det vi bara. All right. Det är folk. Gött. Ja. Ja. Nice. Objectives updated. Move to the next location. Fan vad lugnt det är i början, alla letar cash. Ja, ja, lätt. Vi lukar på det hållet. Ja. Jag hör de fighters här nere. Rätt. Vi hör en snabblad där. Han är rakt under. I bussen. Nej, jag har en bit bort. Jag är på väg. Bussar vi dig eller? Eller vi är i shoppen? Relocating. Där nere, all right. Jag engagerar bara med det. Ja. Där kommer en till. Enemy marked. Taggar några gånger. Enemy break. Head out. Good fucking shit. Det är en till oss. Okej, de skjuter på mig här. Enemy. Movement. Nej, jag sa det. Han sprang runt hörna. Ja, han är uppe nu. Han är uppe igen. That's it. Back at it. Hard up. Var han ner eller? Jag hoppar ner den. Good shit. Jag ska förlå dig bredvid. Okej, ska vi gå? Vi kan gå bak här. Kom. Ja. Eller? Vill du köra på dem? Kan köra på dem också? Inte dem. De andra bakom oss köpte Louis. Okej. Det är en bike till där bak. Enemy UAV overhead. De har poppat UAV på oss. Vi köper snabbt här då. Droppa cash till dig. Thank you.
moj ste, ste vi satsa på bak? Ja, lätt. Oh, de hoppar in. Bank. Ja, ja, jag får. Polis. Polis menar jag, förlåt. Till. En landade tak. En break, där borta. Han är down. Nice, bra. Left. Good fucking shit. Han är one shot. Jag kan få. Han är ute. Ja, han är där. Bra. Det var en till höger om. En till på oss också. Ja, han är längst ner i dörren. Nej, jag sa. Han är break. Jag är på väg. Sprang han upp? Ja, han är på taket. Okej, ska vi bara pusha upp? Kör. Han är högt, bak. Fuck me, man. Det är så mycket de får, det är helt sjukt. Ja, det är helt sjukt alltså. Jag glömmer att stimma. Jag har inga stims just nu. Han är här nere. Det är inget på heartbeat. Bra, han går ut. En landar in här. Vi går på honom. Ja. Jag tänkte om vi kan köpa en UAV. Vad säger du? Ja, lätt. Jag har ammolåda på mig. Ja, perfekt. Kom, hoj. Jag flög bort mot Bayern. Jajamän, han droppade hojen på hörnet på huset. Ja. Oh, han kom här. Två stycken. Nice, bro. Fuck shit. Okej, ammo låg ute. Jag har en till här. Köttfält. Ja. I need recon on my position. På polis igen. På polis. På polis. Jag ska ta på ja. Han är ju kört, måste jag bara in. Ja, helt kört. Han snackar, han snackar, snackar. Fly. What the fuck? Hur blir han med så? Lol. Wow. Holy fuck. Oh, shit, vad han shreddar mig. Han är kvar här nu. Gå ner på dina grejer. Nej. Vad gör han? Han är uppe på topp. Bakom oss också. Plate, vi ska ta hissen upp, båda två. Ja. Kom. Jag är uppe. Nej, se han. Vårt bak. Reposition target right here. Cancel that. Ska vi göra? Ja.
ekip neydi bu? Bugiydi. Ya. Wow. Oh fuck, kendime iyi geldi. Holy macaron. Han är här. Ah, de är höga. Ja, vi har ju han här. Ja, jag ser honom. Ja. Gas is moving in. New safe zone located. Han blev beskjuten av någon annan. Här, de är två. Okej, jag ropar nästan. Any break? Där. Target right here. Var han kom? Break yet? Good, good. Kompisen springer höger. Kvar. Han är crackad. Gick han upp eller? Ah, han har mig här. Fucking jävel alltså. Good fucking shit. Så han bara är där också. Fan vad han sprack! Jag kunde inte sitta still lite. Well, vill du göra det? Contraband contract here. Ja, lätt ta det. Oh. Fick du grejer och så? Ja, cool. Let's go, bro. Här. 4000. Jag har en UAV, jag poppar den direkt. UAV entering the AO. Jag har en jävla här. Movement! Du vill spara till loader, va? Nej. Vi kör ju visst. Jag har mina loader. Oj, vänster. Oj, bakom. Två stycken på där. Taggade. Okej, de är det. Det är ingen ny. Nej. Det är folk här, på stycken. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. De håller by, de här smutsen. Behöver du använda dem? Nej, jag kan. Säg till. Stanna där vid kroppen. Jag kommer slänga den. Sätt dig i huset bara. Sen kommer jag att göra den. Jag tar lite stöd till helikopter. Ja. De pangar jävla borta. Här. Tack, ja. Jag har tönskar uppe på andra gången. Ja, bara håll koll där. Play top. Ja. Get ready to fight. Just wait for your turn now. Be ready. Det är den bajen. Bara den mitt. Sen. De håller bajen. Det här är det. Tjena, vad är det? Ja, det är riktigt fin. Jag håller med dig.
snygg. Då har ju bajsstationen på fält. I värsta fall. Ja, du har inte gulag eller? Jo. Okej, bra, bra, bra. Nice. Jag vill gärna landa på den här grejen. Ja. Ja, de är ju där. Här håller sönder mig. Backa då, backa. Backa till det. Skit dem. Och så roterar vi åt det hållet sen när vi ska hit. Ja, ja. Gärna komma nu. Nej, jag droppar. Jag har en plate kvar. Så har du den. Ja, jag har den. Jag har fick en kubet sätta bara med kanonen. Okej, okay, nice, nice, nice. Det är allt. Enemy UAV overhead. Relocating. Ja, visst, de fick mig i ryggen med hjälp. Ja. Det ligger grejer här. Cancel that. Oh, Vi har ett lag här uppe också, de landar in i andra huset tror jag. Trycker de här uppe då? Ja. Jävla skjuten bak. Är de dryg? Vad fan är de här? Behöver play? Ja, jag droppar. Vi handlar. Ja, lätt. Köping gör vi. Bara rädd för dem om de är kvar här. Där, höger om oss. Nej, jag köper mass plates här. Höger om oss, höger. Har du fler eller? Nej, det är lugnt, det är lugnt. Okej, okej. Kolla. Downar. En down, okej, bra. Då trycker vi den här. Break. Nice, bra. Skit, det är lugnt. Jag behöver skott. Har de skott där eller? Ja, 100 skott. Jag har 100 skott. Jag skjuter. Ska vi gå långt höger eller? Eller vill du gå långt vänster? Jag ställer långt höger. Ja, har vi något skydd där? Fan, jag är aldrig här alltså. Det finns det något. Vi är två duo och sen solo. Ja, nice. Ja, det är perfekt. Superperfekt. Ja, let's go bro. Var de fucking loaded? Det är smått. Ah, smått, ja, okej. Ner till höger. Fast det är inte färsigt. Kul. Akta vänster. Ja. Okej, kolla nu dem. En där, life ping. Har ni de andra? Han drar upp. Han andra kommer, han är nära höger nu. Ja. Det fattas en. Ja. Fattas en. Det här är inte bra. Där. Där är det. Down. Han som rushade mig, är det han? Ja, nice. Ja, ja, ja.
Jag flyttar. Oh, en till på blå. En till på blå. En till på blå. Han selfressar där bak. Han downar. Bra. Jag springer ut i stormen. Han är död. Han är cracked. Men vad fan? Back to back. Och det kallar vi för hattrick, mate. Yes, yes homie, boy. Let's fucking go. GG, mate. GG. GG's for us. Next fail. Ah, det är Cheater. Jag kallar det för cheater. Men jag har 13 000, det kan vara cheater.